idag vill vi tipsa om en kort tur, start från Escape och alternativ start är från Fiskebäck. Det är knappt 10 minuters paddling om man står på lite grann, kanske en kvart annars. Och turen går till Stora Röse, som ju egentligen är bara där borta. Ja, det är ingen lång tur, men det är väldigt tillgängligt och man kommer till en annan miljö som är fri från bilar och ljud och de flesta människor, i alla fall de flesta delar av året. Det är karga klipper, det är lite vågor och som sagt, med en kort paddeltur kommer man verkligen till en annan plats. Så stranden här är lite stenig, men hjälps man åt så får man upp kajakerna på ett bra sätt. Stranden är också vänlig, det går nog absolut att tälta här. Vi är ju noga med att alltid inte lämna några som helst spår efter oss, utan ta med allting som vi tar med oss dit tillbaka. Det finns en skog på ön som är svår att forcera, men det är intressant och kul och vackert. Ja, turen är ju inte lång, men om man har 2 timmar på sig så kan man absolut paddla dit, äta någonting, promenera och komma tillbaka på den tiden. Värt ett försök, testa den, ha det gott, hej!